Vi har startlopp 6 om 5 minuter, 5 minuter till start. Ilen för start lopp 6, V4:ans inledning, V5:ans avslutande avdelning. Och då har de cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i kvällens sjätte lopp. Kvick inledning 4, Bork Tekla. Utmanas inledningsvis fjärde galopp i inledningen för nummer 7, Guli Smilla. Ny ledare in i den första svängen, 5 Eskils Stjärna. Har tagit hand om täten, 4 Bork Tekla kommer upp på utsidan. Vidare under avancemang i spåren, 8 Moalva CG. Nu kommer här ur svängen 10. Nu brister bakom galopp 2, Tolman Saga. 4 Bork Tekla har tagit över täten på nytt. 500 meter, en 22,5. I ryggen där följer 5 Eskils Stjärna. Galopp hade vi för 3, Järvsö Karin. Diskvalificera nummer 3, Järvsö Karin. Niklas Sundqvist. Moalva CG jobbar smätta i andra spår, andra ytter 10 nu med bris. Sedan har vi invändigt läge för 11 Kölsta Prinsessa. Tredje ytter för 9 Melinda. Där bakom även nummer 1 Rosens Freja. Följt av 12 Sjölig Fryd och 6 Pyssla. Ute på den sista bort till långsidan. Vi är på väg upp för att passera 1000 meter. Längst fram 4 Bork Tekla varvar på 1.25,2. Attackerar via tredje gör 10 nu med bris. 10 nu med bris under avancemang. Det är när vi ska in här i den sista svängen. En bit ner hittar vi 9 med Linda, 12 Sjölig Fryd. Här kommer 10 nu med bris upp på utsidan. Bakom de här två även nummer 5 Eskils Stjärna. Det är när vi kommer här i utgången av den sista svängen. 4 Bork Tekla leder. 10 nu med bris finns på utsidan. Långt ner i vida spår nummer 12 Sjölig Fryd. 10 nu med bris i andra spår. 4 Bork Tekla finns där. 12 Sjölig Fryd provar också. 4 Bork Tekla, 10 nu med bris har det övertaget, kommer nummer 12 Sjölig Fryd. Vi får en överraskning, 10 nu med bris. Diskvalificera nummer 9 Melinda. Tvåa det var nummer 12 Sjölig Fryd och trea nummer 4 Bork Tekla.
Segrande nummer 10, Numebris, är ett 10-årigt stod efter Steve Kuling undan Numefrökna. Numebris är norsk uppfödd, ägs av Ernst Petter Knutsen som även tränar och körde till seger och bjöd på en härlig segergest dessutom när Ernst Petter vann tillsammans med Numebris på kilometertiden 1:24,8. Är det mun? Seger till Ernst Petter tillsammans med Numebris. Stort grattis. Tusen tack så då. Vilken härlig segergest du bjöd på också. Ja, det må ju färdigt. Jag drog hit för att besöka Wilfred Jörgensen. Och jag har väntat länge på att finna ett löp som jag kan ha med häst. Och äntligen var det löp här och då drog jag hit och det gick väldigt bra. Du är så välkommen. Det är inte så ofta du är på besök här, va? Det är mitt första löp jag kör i Sverige. Är det? Ja, som jag kör själv, men jag har haft flera starter. Ja. Hur kan det komma sig då? Jag har 60 mil hit. Jaha, okej. Okay. Ja, det kanske förklarar en del i alla fall. Och när du väl kommer nu då, så presenterar du ju Numebris i den här författningen. Vad kan du berätta om henne? Nej, hon hade en gaffelbåndsskade. Och hon blev bedäckt med vildprinsen i fjol. Och den törkade bort. Och så började jag träna och jag kände i intervallet hemma att det är sprekare än någon var för jag slutade köra. Och loppet så som det blev idag då, vad kände du under loppets gång? Nej, jag hade aldrig trodde att jag skulle få ligga stille i andra par utvändigt. Det var ju bara moro och så kunde tråkka in gaspedalen mot upplöpet. Det var bara moro. Så hade du Steinsett favoriten Sjölig Fryd som du säkert har följt och sett också och låg ju avvaktade bakom. Vad tänkte du? Nej, jag kände att Bris hade väldigt gott tak, ja. Och det som är nytt av året det är att det går till mål. Och så jag var egentligen inte rädd för Björn. Men jag kan säga en ting om Björn. Vi tog licens samman på Drammen travbanan för 30 år sedan. Det är så, ja. Du, nu får du passa på att njuta här. Det var så mycket folk här idag också den här kvällen och vinka lite extra till publiken på vägen hem till stallbacken. Det är inte något problem. Tack så då. Stort grattis. Alldeles strax alltså har han rest hit till Sverige och Rättvik för första gången som han kör lopp här. Ernst Petter Knutsen och presenterar Numebris i toppskick får man väl säga. Alldeles strax på väg i en segerdefilering. Ge honom värmande applåder. Här är Numebris Ernst Petter Knutsen.